När fack och arbetsgivare inom industrin arrangerade industridagen 2012 i Stockholm talade finansminister Anders Borg om industrins och Sveriges utmaningar inför ett fullsatt auditorium. Jag har tre budskap idag som jag vill gärna understryka. Det första är att vi har ett ekonomiskt läge som visserligen präglas av stor osäkerhet, men där vi ändå ser att pessimismen har lite grann backat och det finns en del tecken på att vi går mot en stabilisering. Det andra är att vi har en svensk modell som varit unikt framgångsrik därför att den varit unikt orienterad på att reformera sig själv. Och det tredje är att vi måste hitta vägar att möta Sveriges utmaningar genom att vi fortsätter med arbetsmarknadsreformer tillsammans med fack och arbetsgivare och sociala parterna för att därigenom bidra till fortsatt utveckling och fortsatt att vi upprätthåller den här dynamiken och också sammanhållningen. Och det konkreta förslag som Borg sen presenterade handlade om möjligheten att införa korttidsarbeten i en krissituation, något som redan finns i en rad EU-länder. Det centrala från vår sida är ju att hamnar svensk ekonomi i den typ av exceptionellt läge med tvärstopp som vi var 2008 med massiva varsel och uppsägningar, då kan det alltid finnas skäl att titta på tillfälliga lösningar. Det är väldigt viktigt att man förstår att det handlar om exceptionella lägen. Det är inte den situation vi har nu till exempel med en inbromsning i tillväxten mellan 2011 och 2012, utan det är den typ av massiva problem som vi såg till exempel 2008. Frågan om korttidsarbete som krislösning är något som arbetsgivare och fack tillsammans länge arbetat för och därför var beskedet välkommet. Ja, det viktigaste egentligen, om man ska plocka ut något så här enskilt område, så tycker jag ändå att det är regeringens besked om att de är beredda att göra någonting runt den här korttidsarbetsfrågan, som ju är en fråga som parterna länge har efterfrågat och som nu då kanske eventuellt förhoppningsvis kommer i mer tillämplig form.